Vad var bäst på fria förmågor? Den här pjäsen. Det sista? Ja. Ja, jag tycker detsamma. Och beatboxen. Vad tyckte du om fria förmågor? Jättehuva. Vad var bäst? Skärs. Okej, jag tar mic nu, sen kör vi utan så ni får försöka höra. Ja, cocktailstämning är fint men nu passar det inte så. Vi skulle vilja ha den vanliga UK-publiken som är sådär på gång. Tack, det är bättre. Ja, nu ser jag någonting av er i det här ljuset, men hur många av er var på UK för 3 år sedan? Lite färre än min skonummer. Då uppförde vi alltså en musikal, musikalen Periskop. En kort musikal om perspektiv. Den handlar om en kort kille, en lång kille och sen en försäljare. Musikalen slutar lyckligt för den korta killen. Den slutar lyckligt för den långa killen. Ja, och försäljaren har mer eller mindre bara glömdes bort. Vilket är lite konstigt, för han var både märklig och hade lockigt hår. Och handen på hjärta. Hur många märkliga personer med lockigt hår kan ni komma ihåg att ni har glömt bort? Kommer någon ihåg min bror, Pontus? Ja. Nej. Okej. Är någon som har sett de där 3 första Star Wars-filmerna? Alltså episod 4-6 menar jag. Fortfarande färre än min skonummer tydligen. Okej. Ja, i alla fall trevliga filmer. Sen kom en prequel, eller 3 stycken. Alltså filmer som kom före. Och de blev lite för mycket allt möjligt och inte så roliga för att de försökte vara lite rally, lite barnfilm, lite allt möjligt. Nu ska vi göra en prequel till musikalen Periskop. Och för alla, för att göra det här rättvist nu, så ska försäljaren få vara huvudrollen. Han ska få vara filmens musikalens hjälte. Så, jag ska glatt få presentera för er Försäljarkungen för första gången i 3D. Det gör att jag blir glad. Det är mitt bekymmer om du blir fattig.
honom då. Det är lätt som en plätt. Hej, blivande kund. Vad vill du köpa av mig? Inget. Jag har allt. Du har allt. Och det ska jag tro på. Jag har det här. Vad mer kan man behöva? En plasma-tv. Ett badkar. Eller kanske en utvikbar spis. Det ser plopp när man trycker på den. Det här är min största motgång någonsin. Sånt här borde förbjudas. Ge tillbaka min bubbelplast! Om du vill kan du köpa en kniv av mig, så kan du hota mig. Jag är en sån där fredlig person! Okej, här. Nej, du får ett villkor. Följ med mig till CS-korna med 1000 ögonen. Med deras hjälp så kan jag se till att du blir en god konsument. Alltså som en expedition? Ja, ungefär. Okay. 1000 ögon? Ja. Vem ser bättre än flugor? Var bor de? Var brukar flugor bo? Kom nu! Fotbollsspelare! Jag ska mosa er! Jag såg
solkungen bortom hörnet. Och han skrev om hur mycket bättre Toto är än sport någonsin har varit. Va? Sa han? Jag ska! This is Vasa! Ja då, det var ju inte så svårt. Nej, det var nog 300 gånger lättare än vad jag hade trott. Jaha, men var har vi den där väktaren nu då? Nej, inte du igen. Jag är generalens väktare. Du kan smita från ditt förflutna. Eller lära dig av det. Vad ska det betyda? Du är bara alltid jag. Ja, strutsar. Ni är säkert här för konsumtionens heliga grad. Har ni lyckats smita förbi körövarna och de 300 sportianerna ska jag inte säga emot. Så här, varsågod. Men kom ihåg, jag har varnat er. Du har inte varnat oss. Simba! Meningslöst har fått en ny illusion av djup. Jag kan se bortom min bubbelplast. Onödigt krimskrams bara hoppar ut ur bakgrunden. Det ropar upp mig. Köp mig. Släng bort mig. Köp nytt. Jag är som en helt ny människa. Jag kommer att dö konsumerande, drunknandes i tre dimensioner av onödigt skräp. Oj, det där kanske inte kändes lika tillfredsställande som jag trodde att det skulle göra. Men det är säkert för att jag inte kan sälja honom någonting innan han faktiskt tar iväg. Hur som helst så tror jag att från och med nu ska jag bara sälja saker som jag själv har tillverkat. För det visar så blir behållningen större och jag tjänar lite mer. Leve kapitalismen! Skinande rustning, utan karaktären som utvecklas mest som person. Och även om vår försäljare aldrig på allvar vågade utmana sin egen konsumtionsideologi, gav detta äventyr honom åtminstone en liten tankeställare. Och kom ihåg, försäljaren är alltid mer än han har blivit. Det är värt att minnas. Och hans nya mål att själv skapa det produkt han säljer kommer en vacker dag att vara mycket viktig för en kort kille som behöver ett periskop. Men det är en annan stor historia, en som vi faktiskt har berättat för några få av er förr.